Nej men hejsan, vi har ju i kapitlet i boken pratat en hel del om semantisk uppmärkning av kod och det är ju precis det vi gör när vi håller på med HTML. Vi ser till att på ett semantiskt rätt märka upp delar av texten för att vara olika saker. Så några saker till tänkte jag vi kunde ta och förtydliga lite grann i den här kapitel 5 i boken som handlar just om semantisk uppmärkning. I boken så presenterades vi med den här sidan och det är en semantisk korrekt sida. Den har en hederdel, den har en navigation och så vidare. De sakerna som finns på den här sidan tänkte jag att vi skulle ta och koda upp helt enkelt för att på ett sådant sätt göra oss en semantiskt korrekt webbsida som fungerar som webbsidan ska och som webbsidan bör göra. Så det där är det som vi har framför oss som vi ska göra helt enkelt. Och det är alltid bra att ha en liten bild över vad det är för någonting som ska göras för att man sätter igång och gör det helt enkelt. Om vi tar och hoppar in i vår kodmiljö och så tar vi och gör det här. Vi har ett öga på den kod som skulle genereras utav den. Jag tar upp den här så vi har lite koll på vad det är för någonting vi ska göra. Vi ska ha en header, nav, main innehållande article och sections. Vi har en side och vi har en foto. Jag tänkte att vi skulle ta och göra de grejerna och dessutom prata lite grann om varför vi gör de olika sakerna och hur det funkar helt enkelt. Till att börja med så vår sida har då inledningsvis en header-del. Jag skriver att jag har en header-del genom att bara skriva ordet head nästan och markera vilken rad i M-et jag vill använda mig av och trycka på tabben. Så där har vi en header-del. I min header så vill jag lägga in en H1 som då innehåller till exempel titeln på sidan. Och om jag vill så kan jag väl ha någon annan text där under också. Låt oss säga att vi drar till med texten P. Detta är min tagline än så länge. Så om vi tar de där raderna då. Hedder. Anledningen till att vi har ett header element är att header innehåller rubriken till någonting. Hedder innehåller den, vad ska vi kalla det, den överskriften som vi har. Hedder elementet använder vi för att berätta vilken del av webbsidan är det som är rubrikdelen av sidan. Nu måste vi inte tänka oss H två eller H2 taggar och sådana där grejer utan rubriken på en sida är överskriften på en sida. Det kan exempelvis röra sig om menysystem eller logotyper och mycket, mycket annat. Men det är överskriften så att säga på våran sida. Okej, efter vi har våran eh, huvuddel eller förlåt, efter vi har våran eh, hederdel, så vill vi ha vårt huvudsakliga innehåll på sidan. Vi använder taggen main för att visa var är det huvudsakliga innehållet på sidan. Och efter vårt huvudsakliga innehåll om vi kikar tillbaka på vår mockup som vi hade. Så vårt huvudsakliga main-innehåll ska bredvid sig ha en aside Så vi tar väl och skriver en aside. Efter assiden, under alltihopa, om vi tittar tillbaka på sidan så vill vi där ha en footer. Och på samma sätt som header-elementet är någon form av överskrift så är footer en kan vi kalla det något annat än underskrift snälla? Eh, Futterdelen är någonting som kommer under huvudinnehållet. Och Vi tar väl och gör våran fotterdel på det där sättet. Så. Observera nu att när jag gör den här sidan och detta kommer jag att återkomma till många gånger. När jag gör en webbsida och detta är någonting som du väldigt gärna får kopiera. Jag gör inte allt på en gång. Jag gör de stora grejerna först och sedan går jag in på detaljerna efteråt. Så i det här fallet så när vi ska göra just den här sidan så skriver jag bara de stora grejerna först och sedan så kommer vi gå in och göra de mindre sakerna. Till exempel här. Eh, här vill vi ha vårt huvudinnehåll. Det ska vara där. Där vill jag ha min Sidebar. Jag skriver bara namnet på den. Och under det där vill jag ha min sidfot. Vi sparar det där och tittar i webbläsaren. Återigen, vi har kodmiljön på ena sidan och webbläsaren på andra sidan. Och jag kan då se hur det ser ut än så länge. Hur det ser ut är mindre viktigt, men det viktiga i det här exemplet var att jag börjar utifrån och går inåt. Om vi kikar på vad det är för någonting vi ska göra så ser vi här att vi har några olika komponenter på sidan. Vi har den blåa head vi har den gröna navigationsdelen, vi har den blå maindelen, den gula side-delen och den röda fotordelen. Nu har jag gjort de yttre Grejerna. Nu kan jag fortsätta och göra någonting lite längre in. Om vi börjar med att titta på den här header -delen. I header skulle jag gärna vilja ha lite navigation och sådana grejer. Vi kan ta och fixa till det där. Om vi tar bort den delen som jag skrivit hittills. Och gör då en navigation här istället. Eh. Förlåt navigationen. Om vi tittar på bilden så har vi en headerdel som skulle innehålla en hedderdel och sen under headerdelen skulle vi ha våran navigation. Jag som hoppar ur led också ser här att jag har en hedderdel och under headerdelen ligger min navigationsdel. Lika bra att göra som det står i beskrivningen. Okej, här vill jag ha en navigationsdel. Så jag skriver NAV. Jag skriker inte NAV, jag säger NAV. Så okej, okay, hur vill jag då att min navigationsdel ska se ut? Ja, här kan jag då välja lite grann. Exempelvis vill jag ha den här i en lista. Så jag säger UL innehållande LI-element. Jag vill ha tre stycken LI-element. Varje LI-element ska innehålla en länk. Och då kan jag skriva det på det sättet. Om jag då trycker på tab-knappen. Så har då m hjälp hjälpt till att generera massvis med taggar. Det enda jag behöver göra är att säga ka Kapitel. Och här kanske jag vill ha en etta. Och sen ska vi väl fylla på de här. Kopiera och klistra in så att det står kapitel 1, kapitel 2, kapitel tre, exempelvis på det där sättet. Spara sidan, hoppa till webbläsaren och reloadar och jag ser att det här har jag då fått min navigation. NAV är ju ett element som så att säga inte syns på skärmen. Jag vet om att det är en navigation för jag har markerat. Jag har taggat upp den här elementen att vara just en navigation. Skärmläsare och annat vet att det här är min navigation därför att jag använder navmarkeringsordet eh, för att beskriva den här delen. Okej, okay, vi går vidare. I mitt huvudinnehåll, ja vad vill jag ha där då? Vi suddar bort ordet huvudinnehåll för nu ska vi fylla den här med något riktigt. Återigen, vi går utifrån och tittar på de stora delarna och sedan så går vi inåt och tar del för del och fixar i ordning. Först gjorde vi navigationen och nu tar vi tag i huvudinnehållet. Som jag kan se på bilden så ska huvudinnehållet innehålla artikels och en artikel ska innehålla sektioner. Vi tar väl och fixar till det där. Jag vill skapa mig en artikel. Så jag skriver en artikel. Min artikel ska innehålla sektioner. Den ska innehålla sektioner. Hur många stycken? Ja, kanske tre stycken sektioner. Varje sektion ska innehålla en H2-rubrik. Där det exempelvis står rubrik, rubrik, nummer. Och så ska vi ha en siffra på det där, rubrik nummer 012 och så vidare. Den ska dessutom innehålla lite text, kanske ska det vara eh, p-taggar. Kanske ska det vara tre stycken stycken och varje p ska innehålla lorem ipsum 30 stycken ord. Så på det sättet så bygger man upp väldigt mycket av koden. Man använder m et väldigt hårt för att skriva det här. Jag skriver artikel sektion gånger tre för att skapa med tre sektioner i varje sektion vill jag ha en H2 rubrik och dessutom ska det finnas tre stycken lorem ipsum- textstycken. Jag trycker på tab-knappen. Vi ser att eh, genom att skriva det där så har jag genererat mig väldigt många saker. Jag trycker på spara knappen och ser hur smidigt och fint som Prettier går in och hanterar uppmarkeringen och indenteringen helt automatiskt. Det går till webbläsaren och trycker Reload på det där. Här ser jag nu att jag har tre stycken saker i min menylista. Här kommer rubrik nummer ett med tre stycken, stycken text. Rubrik nummer två med tre stycken text och rubrik nummer tre med tre stycken text. Om jag vill så kan jag då naturligtvis fortsätta och fylla i Sidebar och sidfoten med något innehåll också. Jag tycker att vi kan ta och stoppa där. Vi behöver inte fylla i fler saker, men eh, två saker ska vi ta med oss ifrån det här och det är genomgående när man programmerar oavsett om det är webbsystem eller om det är inbyggda system så använder vi samma sak. Vi kodar lite grann och sen testar vi blir det inte rätt så går vi tillbaka och ändrar någonting och så testar vi det tills den lilla grejen har blivit rätt. Så skriv lite mellan varje gång du prövar. Låt det sällan gå mer än 3-4 minuter mellan det du har skrivit och det du har testat. Så skriv lite och testa ofta. Det är ena grejen, ena tipset som jag har att komma med. Jag skulle nog säga att det är det viktigaste tipset också. Andra tipset är att börja alltid utifrån och gå inåt när du får en till exempel en sån här design som du ska implementera. Börja utifrån och fixa till blåa, gröna och ljusblåa, gula och, och gula. Att du fixar de delarna först och sedan så går du längre in och tittar på den ljusblåa delen. Vad är det vi ska ha i våran main egentligen? Så att du börjar utifrån och går långsamt inåt. På det sättet så bygger man upp sidor. Eh, fel sätt är att börja uppifrån och börja med heddedelen och placera perfekt alla navigationsgrejer, logotyper, taglines och så vidare och göra heddedelen perfekt och sedan gå vidare till nästa del och sedan nästa del. Börja utifrån med de stora ramarna. Färglagda boxar kommer vi att komma in på vad det lider i den här kursen. Det är nämligen i mitt tycke nog det bästa sättet att göra webbutveckling på stora färgglada boxar. Men det där kommer jag komma tillbaka till många gånger. Det här var i alla fall de viktigaste sakerna tycker jag ifrån kapitlet i boken. Tack för mig!